ni vad som händer nästa lördag, så precis om en vecka. Då är det julafton. Men idag så är det den 17 december. Och vi ska leta reda på dagens lucka. Klara, färdiga och gå! Favorit i repris. Nu blir det mera djur. Kommer ni ihåg att förra veckan så fick vi följa med hem till folk och se vad de har för djur? Vi fick se hästar, hund, katter och kaniner fick vi se. Och idag fortsätter del 2. Nu ska vi få se ännu flera djur och lite andra djur. Här kommer de. Det här är Nalle. Han är snart 1 år och väldigt stor för att vara starten. Och han är en urasier. En svart urasier. Som har blå tunga. Fast man ser inte. Lite grön kanske man ser den. Ja. Fast bara på ovansidan. Vi kan se din tunga. Jo. Kom här. Hans öga är opererat. Men nu har det blivit bra. Så man undersidan av tungan, den är rosa. Det här är Poppe och han gillar väldigt mycket saker. Han gillar att vara med vinda. Och han gillar kela. Han är mycket keligare än vinda, för nu är jag hos pappa. Han gillar att leka med Kattis, min katt som vi har här. De är väl bra vänner tillsammans. Jag kallar Poppe som morbror till Kattis. Så har vi en annan katt där här borta. Men jag tänkte berätta lite om Kattis också. Kattis gillar att springa runt, vara ute ibland, sova. Om man kastar iväg en leksak så springer han oftast jättefort när jag får leka med den. Jag tror att han har en favoritleksak och det är en mus vi har köpt på Arkansas. Och han har en mamma som bor här också. Så, här är Knota, Kattis mamma. Knota är väldigt kelig.
hon gillar att vara ute, äta och vila. Det gillar hon också. Och gå runt i huset. Och ja. Men det hon gör mest är att vara ute. Nu ska vi hem till en riktig uppfödare. Och den här matten har vunnit många priser med sina djur. Hej. Ja. Tja. Här är jag. Och jag har med mig Sunset. Sunset är en guldhamster. Hon är off-white, röd hona. Ingen uppfödd. För att jag är uppfödare. Ja, här är vi. Som sagt, hon är egenuppfödd. Så att jag är uppfödare. Så hon är en från våra kullar. Hon är en jättehärlig tjej. Hon bor i den buren. Hej! Så här är då Sunes crib. Kanske inte det vackraste. Det brukar vara lite mer växter och så vidare, men allting är just nu i frysen. Så jag har inte kunnat lägga in den. Och anledningen till varför det är frysen är för att eventuellt att kryp och ohyra ska dö. Ja, hej. Ser så. Här har vi Kalle Ljuskåp, eller Kalle som kan vi kalla henne. Hon är en silversåbelhona. Väldigt fin, mysig tjej. Här har vi Tequila. Hon är just nu den äldsta hamstern. Hon blir 2 år nu i september. Hon är en silvergrå rödögd, brunare, dominant spott, långhår. Och det var allting från oss. Hejdå! Det var allt för tisdagskul den här gången, men vi är tillbaka igen som vanligt nästa vecka på tisdag. Missa inte det!